Står här med Rebecka Pedersson, två VTA-titlar på kort tid. Vilka framgångsfaktorer väljer du att lyfta fram här? Tack. Jo, men jag hade ju som delmål det här året att jag skulle vinna en VTA, så att det känns fantastiskt att jag nådde en av de delmålen. Du, vad är nästa mål för dig? Blir det att kanske eventuellt gå in i som topp 32 på världsranking och således bli seedad i slams? Mitt mål för nästa år kommer bara satsa på OS, Grand Slams och även spela i Båstad, Nordea Open. Och egentligen så vill jag inte sätta upp något specifikt rankingmål så, utan mitt mål är att ta mig till toppen och sen ser jag egentligen inte vad det är som ska hindra mig. Vad skulle du säga att Thomas Högstedt har adderat i ditt team? Väldigt mycket. Han är en fantastisk person med ett väldigt stort hjärta och otroligt driven. Han har medfört saker mentalt, taktiskt, tekniskt egentligen på många olika delar. Jag känner att jag har vuxit otroligt mycket som tennisspelare. Din VTA-final där i Tianjin fick flyttas till en inomhusbana. Det var inte så mycket publik, inte så mycket ljud. Hur var liksom den grejen att spela en VTA-final med den liksom atmosfären? Jo, men det är ju inte så jättemycket man kan påverka. Det regnade i stort sett hela dagen. Så att det är ju sånt som sker, det är inte första gången det sker på en tävling. Så att det handlar om vem som hanterar det bäst. Och sen vet jag att det är många som har sagt att det inte var jättemycket publik. Men de stod nämligen ovanför kameran. Det var väl kanske inte jättetryck, men det var betydligt fler än vad det visades i skärmen. Ja, hur var känslan där efter din, ja, men du slog in matchbollen då till din andra VTA-titel? Kan man beskriva dem i ord? Ja, men det kändes ju bra. Det finns väl inte sådär... ja. Nej, men det kändes bra. Jag var jätteglad och det var ett fantastiskt slut på säsongen. Både Elias och Mikael Limer har pratat här väldigt gott om dig under veckan. Hur känns det att liksom få höra de positiva orden? Jo, men det är jättekul. Jag är otroligt glad för deras skull också. Micke har ju haft ett fantastiskt år. Tog in sig på topp 100 och han och hans team gör ett fantastiskt jobb. Och jag vet att Elias också gör ett otroligt bra jobb hela tiden. Och de är ju väldigt bra förebilder för många svenskar också. Stort tack!